tidigare har det inte varit av den omfattningen så att vi har liksom valt att stänga, utan vi har valt att försöka städa bort problemen. Men nu har vi kommit till en gräns att det fungerar inte längre. Så här såg det ut på en återvinningsstation i Trollhättan för några veckor sedan. Idag ser samma plats ut så här. Stationen är en av flera i landet på kort tid som stängts för att huvudmannen för packnings- och tidningsinsamlingen tröttnat på det man kallar återkommande illegal sopdumpning. Nu vill man sätta in åtgärder vid ett 20-tal problemstationer och se om tydligare information och personal på plats kan få bukt med nedskräpningen. Annars utesluts inte fler stängningar. Det skapar ju problem för alla de som vill återvinna. Det är vi väldigt medvetna om. Men alltså, man kan inte heller ha det se ut hur som helst.